Möjligen hade det varit bra om Ingvar hade informerat Olof Johansson om beslutet om Öresundsbron också. Ja, men det klarade ju du på ett sådant utmärkt sätt. Så att Olof Johansson tog konsekvenserna och avgick utan att Centern lämnade igen. Det är ett konststycke alltså. Olof är inte närvarande så vi stryker den. Då måste jag ändå berätta det. Just när du tar upp det. Vad jag sa, Olof Johansson, jag förstår inte att du är så motståndare till bron, sa jag. För alla broar jag varit med om att bygga överallt, när de väl är byggda så står alla där uppe och viftar med en flagga och är glada. Ja, då ja, sa han. Så, vi kan berätta mycket om den här Öresundsbron, men det ska vi inte göra. Många, många ögonblick som man var med om så var svåra. Det för mig enstaka svåraste, det var utan tvekan. Och jag var då, jag var på väg att avgå. Det var Estonia natten. När man mitt i natten fick jag bara via polisen ett besked om att en stor färja förmodligen hade gått under. Allting var mycket oklart. Mitt i natten, vi talar midnatt. Och jag ringer då polisens ledningscentral först och de kunde bara bekräfta vissa uppgifter. Och sen ringde jag själv då ut till Stockholm Radio som har kände de som var där ute. Som har hand om sjöräddningen och råkade känna den person som var vakthavande som gav mig all den bild som gick att få just då. Och vad gör man då? Då försöker man göra allt som går att göra. Jag fick tag på, ringde militära högkvarteret, sa kan ni larma allt vi har av helikopterresurser i icke bara i Sverige utan försöka få tag på andra länder också. Liksom regeringskansliet fungerar inte riktigt mitt i natt. Och vi har inte så mycket helikopter, men det gick ju liksom att skrämma upp på Berga och Söderhamn och sådär. Och sedan återkommer de till mig och säger hur får vi flyga? Och då sa jag, gav jag en rätt unik order för en svensk statsminister som förmodligen skulle redera med KU-anmärkningar många gånger om. Jag sa, ni flyger rakt på. Ni flyger rakt över Finland, ni flyger rakt över Ålands demilitariserade territorium. Ni frågar inte ens om lov, ni flyger. Vilket ju var okonstitutionellt både som orderväg och att icke respektera ett annat land eller demilitariserat territorium. Och så väckte jag upp den svenska ambassadören i Helsingfors och sa att nu får du väcka upp den finske statsministern och säga att så här gör vi och så blir det. Och självfallet var det inga problem med det. Det var det svåraste också emotionellt att sitta i en situation där man försöker att göra allt som går att göra. Men ändå vet att det inte räcker till.